Tror du det här med att säga så här, hora hit, hora dit och slänga biffar och sånt, tror du att det har med etnicitet att göra eller är det en generell grej? Det är en generell grej. Det är mer en manlig grej, tycker jag. Om man går ner i grund och botten. Det är mer vanligare. Att när man har en person som är av det kvinnliga könet, om vi talar klarspråk, om jag ska gå och ragga på henne, hon ger mig dissen framför mina vänner. Mm. Då är det mer normalt att kalla henne för hora. Mm. Inte att det ska vara som jag bara förklarar. Mm. Det är mer normalt. Men det är en typisk invandrargrej? Nej, det är inte. Nej, det är inte. Det är en typisk manlig grej. Det är mer en manlig grej. Så om man drar ett exempel. Om man skulle rensa Södertälje från alla invandrare så skulle de här svenska tjejerna inte gå fria från att bli biffar i huvudet? Aldrig, det tror jag inte. Nej, det kommer alltid stökiga svenskar eller invandrare.